Hej mina vänner! Välkommen tillbaka. Jag vill dela något som har hjälpt mig med svenskan. Det är ingen lätt historia, men den är sann och gav mig nytt hopp i svenskan. Kanske ger den dig också nytt mod. Känner du att det inte blir bättre hur mycket du än lär dig? Känner du dig osäker eller vilse? Jag kände samma sak. Jag ansträngde mig, men jag hade ingen plan. Jag gjorde inga framsteg och saknade självförtroende. Då hörde jag om en timmesregeln. 1 timme om dagen, inget mer. Inga stora planer och inga dyra kurser. Bara ett enkelt löfte. Jag lär mig svenska 1 timme varje dag. Det lät för lätt. Jag trodde att det inte skulle hjälpa. Men jag började ändå. Dag efter dag studerade jag 1 timme. Även när jag var trött fortsatte jag. Då hände något nytt. Jag förstod långsamt mer. Mitt lyssnande blev bättre. Jag talade snabbare. Min rädsla blev mindre. Steg för steg blev jag starkare. Därför delar jag detta idag med dig. Du behöver inte studera många timmar. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara studera 1 timme varje dag. Det är hemligheten. Är du redo? Jag hade en dröm i många år. Jag ville tala svenska bra. Jag ville förstå filmer utan text. Jag ville dela mina tankar. Jag ville möta människor från många länder. Jag ville resa en dag. Men drömmen var långt borta. Jag provade mycket och sökte min väg. Jag såg videor och lyssnade på poddar. Jag läste grammatikböcker och laddade ner appar, men inget hjälpte. Ibland studerade jag 3 timmar om dagen. Sedan studerade jag flera dagar inte alls. Jag hade ingen plan. Jag hade inget system. Jag förlorade sakta hoppet. Vissa dagar var jag motiverad. Jag sa det till mig. Idag studerar jag bra. Nästa dag var jag trött eller för upptagen. Jag sökte ursäkter. Jag sa det, imorgon klarar jag det. Men morgondagen kom aldrig. Jag började jämföra mig med andra. Jag såg folk som talade svenska lätt. Jag tänkte, de är kanske smartare än jag. Kanske är svenska inget för mig. Den tanken var fel, men jag trodde på den. Sedan hände något litet som blev viktigt. Jag var i en butik. En kund frågade mig något på svenska. Jag förstod honom, men kunde inte svara. Jag frös. Mitt huvud var tomt. Mitt hjärta rusade. Jag ville tala, men inga ord kom. Det ögonblicket gjorde ont. Jag gick hem. Jag skämdes. Jag frågade mig varför jag inte kunde säga en enkel mening. Den natten kunde jag inte sova. Jag undrade varför jag inte gjorde framsteg. Sent på natten tog jag min mobil. Jag sökte hjälp. Jag skrev, hur lär jag mig svenska snabbt? Jag såg många tips och många löften. Men en mening stannade i mitt huvud. Ge svenskan 1 timme per dag och ditt liv förändras. Jag läste den meningen många gånger. 1 timme. Det lät så enkelt. Ingen stor plan. Inga långa pass. Bara 1 timme. Jag visste inte om det fungerade, men jag var nyfiken. Nästa morgon satte jag mig ner. Jag tog min anteckningsbok. Jag tänkte på meningen. Jag tittade i min kalender. Sedan tog jag ett litet beslut. Jag skrev på första sidan. Från idag studerar jag svenska 1 timme dagligen. Inga ursäkter. Inga pauser. Den meningen ändrade mitt liv. Jag visste då inte vad jag skulle studera. Jag hade ingen plan. Men jag visste att jag måste börja. Jag var trött på tvivlet. Jag ville ta tillbaka kontrollen. Jag ville inte vara perfekt direkt. Jag ville bara vara bättre än igår. Så gav jag mig ett löfte. Jag vill inte vara perfekt. Jag vill vara närvarande. Jag vill studera 1 timme varje dag.
Även när det är svårt. Även när jag är trött. Detta lilla löfte öppnade ett nytt kapitel. Det började med en enkel regel. 1 timme om dagen. Varje dag. Den första dagen var ny och spännande. Jag var glad, men också rädd. Jag ville inte misslyckas igen. Tidigare gav jag mig många löften. Jag höll dem inte. Denna gång ville jag göra det annorlunda. Jag satte en timer på 1 timme. Jag började med något enkelt. Jag öppnade YouTube och sökte en enkel berättelse på svenska. Jag fann en video med långsam röst. Jag tryckte på play och lyssnade. Mina tankar vandrade ofta iväg. Jag förstod inte allt. Jag blev lite ledsen men sade, det är okej. Fortsätt. Jag stoppade videon och startade om. Jag lyssnade på berättelsen 3 gånger. Jag skrev nya ord i min bok. Det kändes bra. Jag hade börjat. Nästa dag fortsatte jag. Jag gjorde samma sak som första dagen. Men jag lade till något nytt. Jag upprepade meningarna högt. Först var det konstigt. Men jag var ensam. Så jag fortsatte prata. Jag härmade rösten i videon. Jag kände mig lite fånig, men det hjälpte verkligen. Den 3:e dagen började jag tycka om det. Jag såg fram emot min svenskstund. Det blev en vana. Jag valde en kort video. Jag lyssnade, skrev ord och övade uttal. Sedan läste jag något. Jag hittade en kort berättelse på svenska och läste långsamt. Om jag inte kände ett ord sökte jag betydelsen och skrev det. Den 4:e dagen märkte jag en liten förändring. Jag förstod mer. Orden blev lättare. Jag talade ännu inte bra, men gjorde framsteg. Jag kände mig starkare och säkrare. Den dagen var jag mycket trött. Jag hade en lång dag. Mitt huvud värkte. Jag ville inte studera. Jag ville hoppa över min svenskstund. Men jag öppnade min bok. Jag såg mitt löfte. 1 timme varje dag. Inga ursäkter. Så satte jag mig ner. Jag fann en kort video. Den var 10 minuter lång. Jag såg den 6 gånger. Jag gjorde inget speciellt. Men jag gjorde något. Jag höll mitt ord. Det gjorde mig stolt. Den 6:e dagen var svenska en del av min dag. Jag väntade inte på det perfekta ögonblicket. Jag gjorde det bara. Som att borsta tänderna blev det normalt. Den 7:e dagen hände något fint. Jag såg en video. Plötsligt förstod jag en hel mening. Jag stannade inte. Jag sökte inget. Jag förstod bara. Jag log. Det var en liten seger. För mig var den stor. Denna vecka visade mig något. Man behöver inte göra allt på en dag. Man måste bara göra något varje dag. Ett litet steg, 1 timme. 1 timmes regeln hjälpte mig inte bara med svenskan. Den gav mig också tålamod och mod. Det var början. Efter en vecka kände jag en förändring. Jag talade ännu inte bra. Jag hade mycket kvar att lära. Men jag hade hopp. Jag hade en plan och en ny vana. Jag dök upp varje dag. Under den andra veckan ville jag lära bättre. Jag frågade hur jag kunde använda timmen väl. Jag ville bli bättre i lyssna, tala, läsa och skriva. Så delade jag upp timmen. Först lyssnade jag 20 minuter. Varje morgon sökte jag en kort svensk video. Den fick inte vara för snabb. Jag lyssnade noggrant. Om jag inte förstod stoppade jag. Jag lyssnade en gång till. Jag hade ingen stress. Den 3:e dagen började jag gilla det. Jag såg fram emot min svenskstund. Det blev en vana. Jag valde en kort video. Jag lyssnade, skrev ord och tränade uttal. Sedan läste jag en kort berättelse på svenska. Jag läste långsamt. Om jag inte kände ett ord slog jag upp det och skrev det. Den 4:e dagen märkte jag en liten förändring.
Jag förstod mer. Orden blev lättare. Jag talade ännu inte bra, men gjorde framsteg. Jag kände mig starkare och säkrare. Den dagen var jag mycket trött. Jag hade haft en lång dag. Mitt huvud värkte. Jag ville inte studera. Jag ville hoppa över min svenskstund. Men jag såg mitt löfte. 1 timme varje dag. Inga ursäkter. Så satte jag mig ner. Jag hittade en video på 10 minuter. Jag tittade på den 6 gånger. Jag gjorde inget speciellt. Men jag gjorde något. Jag höll mitt ord. Det gjorde mig stolt. Den 6:e dagen var svenska en del av min dag. Jag väntade inte på det perfekta ögonblicket. Jag gjorde det bara. Det var som att borsta tänderna. Den 7:e dagen hände något fint. Jag såg en video. Plötsligt förstod jag en hel mening. Utan paus. Utan hjälp. Jag förstod bara. Jag log. Det var en liten seger. För mig var den stor. Denna vecka visade mig något. Man behöver inte göra allt på en dag. Man måste göra något varje dag. Ett litet steg. 1 timme. 1 timmes regeln hjälpte mig inte bara med svenskan. Den gav mig tålamod och mod. Det var början. Efter en vecka kände jag en förändring. Jag talade ännu inte bra. Jag hade mycket kvar att lära. Men jag hade hopp. Jag hade en plan och en ny vana. Under den andra veckan ville jag lära bättre. Jag delade upp min timme. 20 minuter lyssna. 15 minuter tala. 15 minuter läsa. 10 minuter skriva. Jag lyssnade först. Varje morgon sökte jag en kort svensk video. Jag lyssnade långsamt och noggrant. Sedan talade jag. Det var svårt. Jag hade ingen partner att öva med. Så att jag talade med mig själv. Jag såg i spegeln. Jag presenterade mig. Jag berättade om min dag. Jag upprepade meningar från videon. Jag gjorde många fel. Men jag fortsatte. Sedan läste jag. Jag valde korta texter. Jag läste långsamt. Jag markerade nya ord. Jag ville njuta av läsningen. Till sist skrev jag. Jag skrev några rader om min dag. Jag tänkte inte mycket på grammatik. Jag skrev fritt. Med tiden blev mitt skrivande bättre. Denna plan var enkel. Jag behövde ingen kurs. Jag behövde bara tid och mod. Vissa dagar var lätta. Vissa var svåra. Men jag fortsatte. Varje dag. Om jag missade en dag gav jag inte upp. Jag fortsatte nästa dag. Efter 3 veckor kändes min rutin normal. Jag behövde ingen väckarklocka. Jag såg fram emot min svenskstund. Den blev min favorittid. En tid för lärande och växande. Nästan 1 månad hade gått. Jag höll min timme varje dag. Vissa dagar var spännande, andra var tråkiga. Men jag slutade inte. Då hände något starkt. En kund ringde. Han talade svenska. Förr hade jag varit rädd. Men denna gång var jag lugn. Jag lyssnade. Jag förstod honom. Jag tog ett djupt andetag och svarade. Mina ord var inte perfekta. Men de var klara. Och han förstod mig. Samtalet var kort. Men för mig var det en seger. Jag kände mig fri och stark. Efter den dagen märkte jag många små saker. Jag såg en video utan text och förstod nästan allt. Jag skrev en kommentar på svenska. Jag behövde inget lexikon. Ibland drömde jag på svenska. Min rädsla blev mindre. Jag talade mer. Jag övade mer. Jag blev starkare. Min familj märkte det. Min syster sade att min svenska var bättre. Jag sa det bara. En time om dagen. Den meningen visade mig hur långt jag kommit. Svenska blev en del av mitt liv.
Det var inte längre svårt. Det blev min nya styrka. Jag skrev ner mina känslor på svenska. Det hjälpte mig. Jag läste nyheter på svenska. Jag såg motiverande videor. Jag lärde känna världen på nytt. Mina tankar blev större. Min värld blev större. Många frågade hur jag lärde mig så snabbt. Jag sa det alltid. En time per dag. Vissa trodde mig inte. Men jag visste att det var sant. En lugn timme är bättre än 10 timmar med stress. Den största förändringen skedde i mig. Jag trodde på mig själv. Jag sa det inte längre, jag kan inte. Jag sa det, jag kan. Denna nya attityd hjälpte mig i många områden. Jag arbetade bättre. Jag var vänligare. Jag var mer tålmodig. Svenska var inte längre min svaghet. Det var min styrka. Min resa var inte slut. Jag hade mycket kvar att lära. Men jag hade ett starkt hjärta. Jag hade en vana. Jag hade verkliga framsteg. Och jag trodde på mig själv. Allt detta tack vare en enkel regel. 1 timmes regeln. Mina vänner, jag vill vara ärlig. Denna resa var inte alltid lätt. Jag var ofta trött. Jag hade ofta ingen lust. Men jag gav inte upp. Jag höll mitt löfte. 1 timme varje dag. Idag är jag stolt. Inte för att jag är perfekt. Jag lär mig fortfarande. Jag är stolt för att jag aldrig slutade. Jag gav min dröm tid. Jag trodde på mig själv. Jag lärde mig något viktigt. Små steg ger stora framgångar. Du behöver inte studera 5 timmar. Du behöver inte perfekt grammatik. Du måste bara börja och fortsätta. 1 timme om dagen räcker. Denna regel gav mig tålamod och kraft. Den visade mig att jag kan klara allt. Nu frågar jag dig. Vill du lära dig svenska?